Riks-FM i fjällen är tillbaka. Just det, vinn en lång weekend i Åre. Vi fixar boende, vi fixar ski pass, after ski, klubbkvällar med artister. Och så sänder vi live också. Bli en av 120 vinnare som får Dotter, Peg Parnevik, Smash Into Pieces, Hanna Färm, Kristoffer och Liamo. Lyssna på Riks-FM för att vinna. Riks-FM.